Hej allihopa! Jag heter David Väyrynen, bor i Gällivare och brukar säga att jag jobbar som diverse arbetare. I praktiken så innebär det att jag jobbar med lite allt möjligt. Till exempel är jag deltidsarvoderad kommunpolitiker och arvoderad ordförande för en förening som jobbar med norrländsk litteratur som heter Norrländska litteratursällskapet Författarcentrum Norr. Sen jobbar jag också åt Gällivare kommuns kulturskola som anställd i ett kulturprojekt som heter Unifikt som ska jobba med ungdomars psykiska hälsa. Sen är jag också någon sorts frilansande kulturarbetare. Och det är väl kanske där min största kompetens finns, i det att skriva dikt och prata om litteratur och skrivande. Och jag gissar att det är därför ni ser på mig just nu. Jag har i alla fall gjort 3 stycken 7-8 minuter långa filmer som ger er några tips på hur ni kan komma igång med att skriva scener till ert gemensamma projekt Ensam i grupp. Och samtidigt ska jag passa på att pladdra lite om hur man kan tänka kring skrivande överlag. Hoppas att ni får ut något av det. Och kul att så många grupper från hela länet vill vara med. Min första video ska handla om begränsningen som kreativ motor. Och med det menar jag att det inte nödvändigtvis behöver innebära något problematiskt att sätta upp tydliga ramar och regler för vad man får skriva. Det är alltså inte säkert att man skriver mer eller bättre bara för att man får skriva vad man vill, som oftast brukar vara det som lyfts fram. Det frihetliga i att skriva vad man vill. Utan tvärtom så upplever jag att man kan lamslås av den där friheten att just få skriva vad man vill. För hur i hela fridens namn ska man lyckas bestämma sig för vad man ska skriva om man får välja mellan miljarder olika sätt att skriva? Så för mig har det inte sällan resulterat i en låsning, det är att skriv vad du vill. En låsning som jag har kunnat öppna genom att sätta upp ramar och regler för vad jag får skriva. Det kan handla om längd, till exempel inte mer än 2500 tecken inklusive blanksteg. Och skriver du i Word så hittar du ju det där väldigt enkelt under granska, räkna ord. Det här är ju vanligt för journalister, de har ju inte sällan exakta regler för hur många tecken de har till godo. Och jag tycker att det är vettigt att ta till sig av en, även som skönlitterär författare. För att har man bara ett antal tecken att röra sig med så tvingar man sig själv att formulera sig så precis som möjligt för att få plats med allt som man vill få plats med. Samtidigt så lär man sig sålla bland det man skriver. Vad behöver man egentligen få med i texten för att den ska säga vad man vill att den ska säga? Det kan också handla om antal byggstenar, kallar jag det för. Alltså beståndsdelar i texten som är viktiga för att lyfta fram det som man tycker är viktigt. När jag skrev en dikt om palt så bestämde jag på förhand då att jag skulle fylla en A4-sida med byggstenar till den här dikten. Och det kunde handla om hur man ska äta palt, varför det är bra att äta palt, att det är lätt att koka palt och vad som skiljer palt från övriga maträtter. Och det tvingade mig att fundera på vad som skulle vara med och gav mig ett bra utgångsläge när jag väl satte mig ner för att skriva. Då hade jag ju ett A4-blad fullt av information, men jag hade bara det bladet och ingenting annat.
Och då kan man, ja, åtminstone jag såg det som att jag redan var färdig med en stor del av själva dikten. Det var bara kvar att peta ihop de här olika delarna. Så den största delen av arbetet gjorde jag genom att tänka utifrån begränsningar för både vad dikten skulle handla om och vilka byggstenar den skulle bestå av. Så det var andra typen av begränsning, antalet byggstenar. Det kan också handla om rim. Rim kan kännas mossigt, särskilt som människor av idag är uppvuxna med att poesi handlar om typen rosor är röda, violer är blå. Eller dikter från 1900-talets början, då rim var betydligt vanligare i svensk poesi än där idag. Men jag tänker att det att rimma handlar inte bara om att rimma för att man ska rimma, utan också om det att rimmen får dig att tänka i andra banor. Jag tror att tidigare poeter också resonerade på samma sätt. För har jag bara en rad klar så är det nästan som om de övriga skriver sig själva. För rimtvånget i sig då tvingar mig att konstruera nästa eller föregående rad då, utifrån den rad jag har och hur den slutar. Vilka ord som rimmar på vilka hittar man lätt på rimlexikon tillgängliga på nätet. Och har man med sig idéer om vad man tycker är ganska ostiga rim så undviker man ju lätt dem med hjälp av att tänka sig fram till andra lösningar så man inte hamnar i simma, rimma och så vidare. Det kan också handla om begränsningar av mer experimentell karaktär. Det finns till exempel en fransk författare, Perec heter han, som har skrivit en hel roman utan att använda bokstaven E, som är då den vanligaste bokstaven i det franska språket. Och ett sånt förfarande kanske mest låter knäppt, men är jäkligt bra för fantasin och för språkbehandlingen. För det tvingar dig som skribent att fundera på hur du kan säga vad du vill ha sagt på olika sätt, där vissa sätt är tillåtna medan andra inte är det. Jag har aldrig provat det själv, men jag tror att det innebär att du behöver läsa varje mening efter det att du har skrivit den för att se om du har lyckats formulera dig utan att använda bokstaven E. Vilket innebär att du etablerar en mycket närmare relation till texten och egentligen redigerar den samtidigt som du producerar. Det finns givetvis hundratals, hundratusentals eller kanske miljoner andra sätt att jobba med begränsningen som just en kreativ motor. Jag har nämnt fyra exempel som handlar om längd, antal byggstenar, språk och begränsningar på nästan grammatisk nivå som det här exemplet med Perec och bokstaven E. Vad jag hoppas att ni tar med er av att lyssna på det här är det att frihet inte nödvändigtvis leder till fria texter. Man är alltid påverkad av de estetiska värden som är gällande. Så sätter man sig ner för att bara skriva en dikt så finns det stor chans att, eller risk kanske, att man egentligen bara kopierar något man redan hört. Fast undermedvetet då. Jag tänkte skicka med dig som lyssnare en uppgift avslutningsvis som självklart inte är obligatorisk men som kanske kan vara kul att göra. Håll i dig nu. Bestäm dig för att skriva 10 rader som var och en innehåller exakt 5 ord. Raderna ska sluta med ett substantiv. Till exempel boll och ring från den gamla ramsan. Men behöver inte rimma. Och vad den ska handla om, den här texten, det får du hitta på egna begränsningar till. Lycka till!